God morgon, det är onsdag. Klockan är typ 10 nu. Och jag ska gå och äta frukost. Frukost. Ja, tjena allihopa. Jag sitter i ett viktigt ett möte här med Ruben nu. Och vi håller på att diskutera framtiden. Och Ruben säger att vi har stora planer. Ni kan inte höra honom, men han sa det i alla fall. Och ja, vi har stora planer inför framtiden, men det är hemlighetsstämplat just nu, så 20 000 spänn så kan du få reda på det. Okej, tja. Jag har inte filmat så mycket idag, men ja, det är inte mitt fel. Gjorde det. Men jag har inte gjort så mycket idag. Eller som varit kul liksom. Jag poddade lite förut med Ruben. Och jag körde lite styrketräning här på mitt rum också. Jag har käkat middag och sånt nu. Klockan är 9:30. Så jag säger bara godnatt nu. Tack och hej för en kort dag. Okej, det är 3,5 dygn. Mindre. Ungefär 3,5 dygn kvar till Vasaloppet. Nu börjar fjärilarna i magen komma, så nu börjar det komma. Nu känns det på riktigt alltså. Nu mår jag ingen bra längre. Hejdå. God morgon allihopa. Det är torsdag. Klockan är 9:10. Och jag tänkte gå upp och äta frukost nu. Sen vet jag inte riktigt vad som händer. Det blir nog lite skidåkning. Eller nog, det ska bli skidåkning idag. Lite intervaller tror jag hade tänkt, eller lite fart bara. Försöka få upp lite speed i min långsamma kropp. Okej, så det är dags för mig att gå ut och åka skidor nu. Men först måste man byta om, så då gör vi så här. Sådär ja. Så nu är det bara sticka och åka skidor. Hejdå. Det finns en fråga som mänskligheten har frågat sig i alla tider. Och det är: vilken skidteknik är det egentligen snabbast? Och det ska jag ta reda på idag. Så där fick ni se när jag testade vilken stil som var snabbast. Det kändes som att fuskaren gick riktigt fort, men det är ju fusk så den kan jag inte göra. Stakning gick fort, men det var jobbigt liksom, så jag tror jag kör baklänges. Nej, kläbokliv utan fäste tror jag, för att det kändes väldigt energisnålt liksom. Jag blev inte så trött, det var liksom
väldigt effektiv åkning. Så den kör jag nog på Vasaloppet. Men nu ska jag gå och hämta ut min nummerlapp och sånt och handla lite. Så vi ses sen. Ah, tjena. Jag tror jag glömde säga godnatt igår. Men nu är det fredag i alla fall. Och jag ska gå och äta frukost. Klockan är 9 tror jag. 9:30 kanske. Ja, 9:30 är klockan. Jag ska gå och äta frukost nu och sen springa ut i skidspåret inför mitt sista träningspass. Eller mitt sista skidpass innan Vasaloppet. Så ja. Jag har varit ute och tränat nu. Körde 2 timmar och 45 minuter typ. Det var stafettvasarna då, så jag träffade många jag kände i spåret. Så det var roligt faktiskt. Men nu ska jag... Jag tänkte spela lite dataspel nu faktiskt. Och sen kanske gör ordning till sista inför att... Min farsa kommer ikväll vid 9 typ, så då... Måste jag ha fixat i ordning här lite helt enkelt. 1,5 dygn kvar till Vasaloppet nu. Det är... Nu känns det, alltså nu börjar det kännas att det är på allvar, på riktigt den här gången faktiskt. Har gjort i ordning typ allt jag behöver. Ska bara valla skidorna sen jag är helt klar för att bara smasha liksom. Min pappa kommer idag, kommer snart ikväll. Så där ska han få sova på golvet här. Medan jag sover i den otäcka sängen. Så ja, jag har inte så mycket mer att säga. Jag ska käka och sen kommer han helt enkelt. Och då är det party. Okej, så jag är på väg att hämta min farsa nu. Klockan är 8:50. Så jag säger väl bara godnatt. Och hej då. Snart är det Vasaloppet. Let's go. Hej allihopa. Det är lördag. Jag är ute på en... En sista liten löprunda nu innan Vasaloppet. Sorry att jag inte har filmat något idag, men jag försöker bara fokusera nu på loppet och förberedelserna. Jag är riktigt nervös nu alltså. Det är inte många timmar kvar alltså. Men jag har fixat typ allting nu. Ska jag bara valla skidorna nu på kvällen. Ja. Okej, jag har fixat mina skidor nu. Det enda kvar att göra. Eller Christian håller på att fixa det sista, min tränare. Så det sista jag gör nu är bara äta. Sova, allt är klart nu liksom. Nu är det nervöst alltså. Men ja, vi ses väl helt enkelt imorgon på Vasaloppet. Hejdå. Klockan är 4:10. Jag är på bussen. Så jävla trött alltså. Tjena allihopa, jag är vid starten nu. Typ en timme kvar till start. Där borta är starten. Jag har lagt mina skidor. Håller på att gå runt lite här för att inte bli kall typ. Ja, det är väl helt... Alltså jag är redo att köra nu. Så en timme kvar, sen är det bara... Dra iväg. Plåga sig ett antal timmar. Så ja, vi ses väl när jag kommer i mål igen. Hejdå.
Jag vet inte att det är Filles vlogg, men jag måste bara säga. Det tog mig hela morgonen att ligga och komma in och söka handplacering. Jag sa 10 kronor, men nu är jag äntligen inne och det är fan hype. Han går ju uppåt till placeringen. Hej, Fille! Jag är så jävla besviken alltså. Det gick riktigt dåligt. Så, ja. Jag har inte så mycket att säga. Jag ska duschas nu och käka pizza och sånt. Det är väl nice i alla fall. Hej då. Hejsan hoppsan i Lingonskogen. Det är dagen efter Vasaloppet nu. Och ja, jag är trött som fasen alltså. Ont i hela kroppen när jag har lämnat av farsan på stationen. Så nu ska jag hem och sova. Typ, eller spela eller redigera eller något. Redigera ska jag nog göra. Så ja, hoppas ni har enjoyat den här serien. Eller serien. De här vloggarna. Om ni har gjort det, ge en tumme upp. Och ja, prenumerera och allt sånt där. Som ni redan vet kanske. Men nu säger jag tack för mig. Hejdå, vi ses i podden eller något.